Okej, hörni, okej, hörni, okej, ta det lugnt, jag är ute, jag går. Hörni, är det här nödvändigt? Han kommer igen! Är det här verkligen nödvändigt? Jag kan väl i alla fall gå in och hämta min handväska! En by som plågas av objudna gäster. Drakar. Killing a dragon is everything around here. Welcome to dragon training. Men en pojke valde att lägga vapnen åt sidan. They're not what we think they are. They've killed hundreds of us. And we've killed thousands of them. Draktränaren. Nu på Canal Plus och Canal Plus Play.